God morgon allihopa! Nu är klockan strax efter 6 och det är dags för tävlingen. Så varmt välkomna till ännu en tävlingsvlogg här på vår kanal. Idag så ska jag fokus åka till Mariestad och hoppa 80 och 90. Så det blir dels debut i 90 cm för oss och dels debut för två klasser på tävling. Och alltså jag är egentligen en sån som har insett att jag tror egentligen att jag föredrar att hoppa en klass. Du liksom laddar upp inför den klassen, du gör ditt, du åker hem. Men i och med att fokus är att du behöver träna så mycket han bara kan och det fanns två passande klasser den här gången, så tänkte jag att vi kör. Och förr i tiden med boppen så hoppade ju alltid två klasser. Så det är bara att köra på, det är inte så att han inte orkar. Och det är inget fel att hoppa två klasser, det är bara att jag har insett att på senare tid så föredrar jag egentligen en klass. Men det ska bli jättekul och jag känner mig verkligen pepp. Och igår så var det lördag och då förberedde jag det mesta, putsade och grovtvättade hans ben och även tofsade hans man, vilket jag hoppas är kvar idag, så att han har gått och typ gnuggat av sig sina tofsar på lösdriften eller vad han nu kan ha gjort i natt. Och lite sådär. Men idag då ska vi, eller jag har packat in transporten också, gjorde jag innan jag började starta filmen här, så det är gjort också. Men jag ska ta in lille fokus. Jag ska tvätta av hans ben och borsta honom noga och sen ska vi åka egentligen. Det är inte så mycket att göra nu på morgonen eftersom jag gjorde mycket igår. Så det känns ganska skönt. Och idag så är det ändå hyfsat milt ute, men det blåser en hel del och ska regna massor senare. Så jag hoppas att vi blir klara så fort vi bara kan så vi slipper det värsta regnet. Men det kan man inte påverka och det är ju inomhus och egentligen så spelar det ingen större roll. Men nu ska jag hämta fokus. Hej min goding. Hej! Hejsan! Det är lite jobbigt att vara ensam så här på morgonen, för jag vet att det är tävling på gång. Ja, kan vara lugna, men vi ska inte gå någonstans. Så, duktig! Nu är det dags att tvätta lite ben. Och, alltså, de är ju egentligen ganska grundrena, men vad har han gjort liksom här? Ja, så det blir en liten snabbtvätt av dem, så att de blir lite rena och fräscha. De lär ju bli sketna när vi är på tävlingen ändå. Men det är ju något som, det känns som att det är ett måste, att man måste tvätta benen och så att de är fina när man kommer till tävlingsplatsen. Så där, då var benen tvättade och Emma har kommit ut också. Men gubben, nej. Vi är tyvärr ganska stressade just nu. Men det ska nog gå bra. När fokus är stressad, då får man verkligen försöka och, alltså, göra sina rörelser i slow motion och prata långsamt och egentligen tänka tvärtom mot vad han gör. Ja, du är redig. Ja. Nu ska jag matteborsta dig. Och någonting som är lite kul är att fokus, han har fått en ny prick här i ansiktet. Eller en ny, det är väl hans första prickarna. Ja, jag säger det att alla mina hästar blir gråhåriga på mig som jag blir på dem tydligen. Och det roliga är att pappa bara, men det måste, men du går inte strypa mig. Det måste vara ett skav. Och jag bara, men alltså hur ska det vara ett skav som sitter typ under ögat? För i så fall innebär ju det att hans nos, eller liksom det man sitter så här, och det gör de inte. Nej. Så att jag vet inte vad han har gjort. Nej, faktiskt. Både du och Tage blir prickiga och Anna blir gråhårig. Ja. Ni är kanske inte bra för varandra. Igår, ja det kan man ju kanske inte tro precis just nu när han är lite mer stressad. Men han var så himla duktig när jag gjorde ordning med honom igår. För vi red ut i skogen med Tage och Hopper, jag, Emma och pappa. Nu är här är jag. Och efteråt så skulle jag liksom tvätta ben, tofsa manus och det tog ju typ en timme. Och de andra hästarna, de var här inne i stallet, men vi släppte ut dem och han var jättelugn och tittade liksom bara lite efter dem och bara ja. Stod här lugnt och snällt helt själv i stallet med oss 20 meter från givetvis. Och sen så kunde jag göra i ordning honom och det var liksom inga konstigheter för 5 öre, utan han var bara lugn och trygg i mitt sällskap. Och det var ju tydligt förbytt idag då, gubben. Men jag vet om det är mörkt ute och du brukar inte ta in mig då, det är konstigt, jag ska nog ut och täna idag. Och nu har ju vi äntligen kommit upp i 50 000 prenumeranter, vilket är så himla kul. Och vi har bestämt att vi ska köra på vloggvecka nästa vecka, alltså hela vecka 45. Men vi är lite osäkra på hur vi ska göra med tider och sådär till filmerna. För som det är idag lägger vi upp film på onsdagar klockan 15 och lördagar klockan 8.
Men tycker ni att vi ska lägga upp samma tid varje dag och i så fall vilken tid? Eller tycker ni till exempel att vi ska lägga upp på eftermiddagarna, på vardagarna och på morgonen, på helgerna? Kan inte ni kommentera vad ni tycker är bäst? Vad vacker. Ja. Jag förstår det, det är en tjocka jacka. Mm. Det verkar som att vi har lugnat ner oss lite nu i alla fall. Ja. Nu rör du, älskling. Vi ska ju börja iväg och hoppa på annan plats. Och det kändes som att du tyckte det var väldigt kul sist i alla fall. Hoppas att du tycker att det är lika kul igen. Ja. Då rullar vi iväg 10 minuter sena från mitt lilla schema. Men alltså, jag brukar alltid beräkna lite för lång framridning. Så att det kommer inte vara några problem att hinna med ändå. Men alltså, han var så nära på att gå på själv idag. Och... Det är så störigt. Men sen så kände vi bara, nej, vi kan inte hålla på att traggla mer, så vi hämtar moppen. Och då blir han ju jättestressad när moppen backar ur. Såklart, det är ju inget konstigt. Men rätt vad det är så kommer det nog lossna. Och skönt nog, nästa tävling vi ska på, så ska ju Bella med på också. Ja. Så då behöver vi inte tänka på det. Nej. Det ni ser där, det måste vara svanar. Mm. Jag har sett dem varje gång jag åkt förbi nu. Och nu har jag inte varit så mycket åt det här hållet, men precis innan Skara när man kommer från vårt håll. Det här är en jävla massa fåglar. Åh jäklar! Hallå, ska inte vi utomlands snart eller? När vi andra inte kan. Då var vi framme. Ja, dum. Han är alldeles tokig i sitt hö. Han ska få lite, ja, fnust. Kissat har han gjort med. Så det är helt blött här. Han är en liten tissepojke. Så. Det går bra, killen. Hetsigt. Nu går vi i banan så vi kan ta ut hetspellen. Ska vi stänga till dörren här eller vad säger du? Ja. Titta vilken stilig kille som stirrar. Jag tänkte säga att jag känner mig väldigt stor bredvid honom. Ja, man gör ju det. Mm. Men benen är vita än så länge och svansen är lite lockig. Så kyssigt. Då kommer vi här i 80 cm och första inget var faktiskt ett räcke, vilket ju nästan det aldrig är i så här låga klasser. Men det var kul med lite variation får jag säga, för det brukar alltid vara också det annars. Men det var inga konstigt att komma på första hindret som ni kanske såg, och sen så tvåan blir en liten högersväng. Och det kom vi kanske lite i närmsta laget, men inga problem. Och sen så är det en liten båge till hinder nummer 3. Och han stod emot lite grann, så jag fick supporta honom där. Men inga konstigheter ändå, utan jag tyckte att han kom fint på det. Sen så hinder nummer 4 är lite skarpare sväng, eller vad man ska säga. Och det tycker jag han hoppar jättefint och luftigt på, så det kändes väldigt härligt. Sen har vi en lite längre galoppsträcka till hinder nummer 5. Och han kommer kanske lite i bott på det, men ingen fara ändå tycker jag. Och sen så är det 6 språng till hinder nummer 6. Och jag tycker han hoppar jättefint och luftigt till det. Och sen till sista hindret i grundavgången, så kommer vi lite i tajtaste laget kanske, men ingen fara på taket. Vi får 7 språng till hinder nummer 8, som är det första i omhoppningen, så att jag kunde gasa på lite grann där. Och det gör också att jag inte riktigt hinner svänga det jag hade tänkt att svänga mellan tvåan och det hinder som inte är med. Men skitsamma, han blir lite skraj där också. Men vi kommer ändå bra på hinder nummer 9. Och så lyckas jag svänga honom lite grann, vilket jag är nöjd över. Så då kommer vi tillbaka här på det som var sista i grundomgången. Kommer lite tajt där också, men han hoppar väldigt fint. Och sen till sista försöker jag bara flytta på så gott jag kan. Och han hoppar fint och vi lyckades komma runt felfritt. Vad duktiga ni var! Alltså jag är så stolt över honom, för att det märktes att han tyckte att det var lite obehagligare. Och nu vet jag att jag har sagt det om varenda tävling, men det är ju ett lite tittigt ridhus och lite annorlunda. Med vita höga läktare och mycket folk och lite öppet nästan vid båda öppningarna, för att man smidigt ska få upp dörrarna och så mellan ekipagen. Men han var så duktig, han litade på mig. Och
Jag är så jäkla nöjd att vi kunde svänga lite också. Ja, wow, det blev en fjärde placering. Ja, helt sjukt ju. Av 6 placerade. Mm. Och det är klart att jag hade, som ni vet när jag la voiceover, så sa jag ju det att jag hade egentligen tänkt att svänga lite snävare mellan 8:an och 9:an. Men jag kände att vi hade så bra galopp så att jag orkade inte riktigt liksom joxa runt honom, utan vi flöt på istället. Och det kanske var lika bra det, för han bara var helt sån här där, så att det hade kanske blivit ännu värre om jag inte hade gjort så. Men jag är så himla nöjd. Ja. Han har gäspat och det ser att han börjar slappna av. Mm. Så det känns ändå kul att vi har en klass kvar, för nu har han fått se allting. Och förhoppningsvis kanske han är lite mer avspänd till nästa klass nu. Det tror jag verkligen att han kommer vara. Nej, ni gjorde verkligen ert absolut bästa båda två. Ja. Så nu ska han få komma in i transporten i stund. Och äta lite mat. Vi råkade se fel förut, det blev en femte placering. Ja, för vi visste inte riktigt om det var sista ryttaren som hade åkt av illa. Men det var tydligen näst sista ryttaren. Ja, det nämnde vi inte ens. Vi har väntat på ambulans ett tag också. Ja, alltså det är så tråkigt att sånt här händer för alla inblandade såklart. Mm. Men jag hoppas att det gick bra med ryttaren som åkte av illa i alla fall. Men en rosett fick jag fokus. Han har inte ens fått se den än. Det får han göra efter sin andra start sen. En plakett som jag ändå inte använder. Egentligen kanske man borde säga att jag inte behöver den, men samtidigt känns det så otacksamt. Men jag menar, vi gör ju ingenting med dem, för vi vill inte sätta upp dem i stallet, inte i lösdriften, så de hamnar typ på en hylla och dammar. Japp. Vita rosetter, vilket ju, ja, vi har ingen skimmel i stallet. Men jag tänker att ridskolan har lite skimlar, så de kanske kan få den här. Och läderbalsam, alltså det låter så jävla otacksam, det är jag verkligen inte, men... Men ni som följer oss vet om att vi inte använder läderbalsam. Precis, men det fina i det här är att jag kan skänka det till vår kära ridklubb. Så att det blir ju ett glädjeämne ändå. Och alltså jag är så nöjd. Och jag tänker att vi blir placerade. Ja, det hade du inte förväntat dig, va? Verkligen inte, jag tänkte att vi kommer att komma typ lite utanför nu då. Men ja, nej, det gjorde vi inte. Så nu håller vi på att bygga om. Och vi ska alldeles strax gå och gå banan i 90 cm. Och det är egentligen lite samma upplägg. 1-7 är grund och sen 8-11 är omhoppning. Så lite kort bana så där, men det känns bra. Jag är laddad. Då har vi hukat upp 10 cm och bytt bana och vi börjar med att bli lite rädda för den gula oxen. Och det var som att han ville krypa ur sitt skinn när vi red förbi den, men han tog sig förbi den. Duktig kille. Och till första hinder så kommer han väldigt fint tycker jag. Och sen så kommer vi till hinder nummer 2 som är det här räcket och han hoppar av väldigt fint på det tycker jag. Och vi kan flytta på 6 språng till hinder nummer 3. Men det gör också att vi klantar, eller jag klantar mig lite till hinder nummer 4. För som ni kanske såg så trängde han in lite där och det blev att vi gled ut här. Och så blev han lite såhär, nej men herregud, ska jag hoppa det här hindret? Så att då får vi ett stopp. Men det är ingen fara på taket, det är ju helt hållet mitt fel kände jag. Så att ja, vad ska man göra? Det, ibland så blir det lite brist i kommunikationen. Och det är den där vänsterbogen jag inte riktigt har koll på. Men vi bara vände om och tog det igen. Och han hittade lite läskiga saker på vägen också. Men det är klart att vi kan ju inte göra det helt utan att vara lite skraja. Och det var inga problem att komma på det andra gången. Så att det var inte hindret i sig som var problemet. Och sen så har vi lite bruten båge till hinder nummer 5. Och jag tyckte han hoppade jättefint på det. Sen så vänder vi upp mot hinder nummer 6 som är det här räcket och han kommer fint även på det. Jag får driva på lite för han är lite seg och hoppar kanske lite till höger, men, eller till vänster menar jag, men det gör ingenting. Och sen så avslutar vi på en oxer och jag tycker att han hoppar så himla trevligt på det här, så det var kul att avsluta banan på ett väldigt bra sätt. Då var vi klara för dagen då, och ni har varit superduktiga. Tack! Nu tofsar han av honom. Skulle det bli spännande att se om Manu kommer ligga på den här sidan nu. Det tror jag inte. Han har ju sina små fjun som står rakt upp också. Men alltså jag är så himla himla nöjd med honom. Han var lite trött nu i andra klassen och det kändes som att han bara, men igen! Mm. Jag har ju presterat en gång redan. Så att jag tror att i fortsättningen så får det nog bli en klass, även om vi kanske tar 2 ibland bara för att träna också, för det är ju nyttigt. Ja, det ser ut som att han tyckte det var lite trökigt och han gick väldigt långsamt. Ja, men hade bättre tempo första klassen. Det kändes verkligen så, att han tyckte det var lite trist. Och det kändes inte som att han var mer avspänd heller, utan det var snarare tvärtom nästan. Ja, men jag tyckte också det ser ut som det. Ja. Men det är ju perfekt, då har du checkat av det och då vet du det till nästa tävling. Ja. Ja, Anna, vi pratade i början av den här videon om att dina hästar ger dig gråa hår och du ger dem gråa hår. Och nu har det nog blivit några fler sådana. Antagligen, för det tog en bra stund att få på fokus på släpet när vi skulle åka hem.
Säkert i en och en halv timme eller något. Ja, gjorde det. Men på kom han till slut. Även om jag och Emma kände bara att vi lämnar honom här, så gav vi inte upp. Nej. Men nu känner jag mig bara så trött och vill typ in och sova. Jag med. Men nu har vi också insett att två klasser blir kanske inte mycket från någon. Alltså det måste man ju prova och se helt enkelt. Ja, alltså utan att testa så kan vi inte veta vad som funkar heller. Och nej, jag är supernöjd med båda klasserna verkligen. Och tycker att han har skött sig bra överlag. Och han kan ju inte nå för att han inte vill gå på stället. Nej. Jag menar, han var ju lite stressad och så idag, så att förhoppningsvis så blir det bara bättre och bättre ju mer vi gör det här och ju mer vi får träna mentalt hemma också. Ja, och så får vi köra på en klass i framtiden helt enkelt. Ja, och sen så kanske man testar två klasser någon gång i framtiden bara för att se ifall det funkar också. För att jag kan tänka mig när Anna kanske eventuellt ska hoppa in och 10 och sånt där och tycker att det blir lite högt och läskigt, att det är skönt att hoppa en klass före. Ja. Men vi får se helt enkelt, just nu blir det en klass i vilket fall som helst. Ja, och nästa tävling som Fokus skapar, då ska ju Bella med också. Ja. Så då kommer han att tycka att det är lite lättare också. Ja, då kommer jag ju förhoppningsvis vilja komma med hem i alla fall. Ja, det kommer jag hoppas på. Men nu så ska jag ta och göra något åt det här håret och packa in det sista från transporten, så ska vi se den här dagen avsluta. Jajamän, det ska vi göra. Ha det så jättebra! Hej då!